Ja, vi såg Sverigedemokrater skåla i champagne för sin framgång. KG Bergström, det här var väl mardrömmen för de etablerade partierna, va? Ja, och det är ju faktiskt ett oerhört bakslag för de flesta av riksdagspartierna. Fem av de sju ursprungliga riksdagspartierna har faktiskt gått tillbaka. Det är bara Moderaterna och Miljöpartiet som har gått fram. Så att det kommer att vara mycket besvikelser i många partikanslier. Sen var det lite anmärkningsvärt, tycker jag, av det nya vågmästarpartiet att partisekreteraren dömer ut det ena blockets ledare som en katastrof nationellt och internationellt, det han sa om Mona Sahlin. Det tyder inte på någon vidare förhandlingsskicklighet. Han ska ju faktiskt nu försöka pressa ut så mycket som möjligt från båda blocken. Och att börja med att håna det ena blockets ledare tycker jag tyder på oerhört dålig politisk erfarenhet och dålig fingertoppskänsla och synnerligen otaktiskt. De rödgröna partierna.